Här har vi en cosplayer i dess naturliga form. Naturliga form. Vad fan är det här? Rare formen då? Som ni märker verkar hon försöka prata med voice-over-personen som inte existerar. Och just nu bevittnar ni när den håller på med en telefon som försvann. Just nu ser det ut som den försöker knyta skorna. Här ser ni ett fint exempel på att de använder skor. Cosplayer i dess tredje fas när de precis har gått upp ur det där. Som ni ser just nu verkar den le och någon form av garv verkar ha varit löst ifrån dess mun. Här ser vi en cosplayer som kammar sig själv. Försöker använda sin telefon på något konstigt sätt för att hjälpa. Vet inte varför det skulle hjälpa, men det tydligen hjälper det.